När man börjar titta på lavar och mossor så kan det ibland vara svårt att skilja dem åt. Och det finns ingen sån här jättebra regel, men man kan säga att mossor är nästan alltid gröna och lavar är väldigt sällan gröna, så att om någonting är grönt så dra till med att det är en mossa, det är oftast rätt. Och om det har blad, då kan man vara helt säker på att det är en mossa också. Sen finns det en del mossor som inte har blad. De kallas för bållevermossor. Och de växer ofta på marken som stora blaffer. Så att det finns undantag. Men om det har blad, då är det helt säkert en mossa i alla fall.